Fantastisk. Ganska, eller väldigt, väldigt nervös innan och i inledningen av loppet också innan man känner hur det utvecklar sig. Men jag har haft världens bästa lagkompisar. De har verkligen gjort allt de har kunnat. Och sen att kunna leverera ett guld på det är fantastiskt. Alltså, det är helt overkligt. Det är en dröm. Kan du ta oss igenom loppet en sväng? Ni låg ganska samlade där under större delen av loppet. Liksom, hur gick taktiken hos? Alltså vi hade ju en grundplan av att inte låta någonting gå iväg egentligen. Sen blev det ju en liten utbrytning, men då hade vi Alice där så vi kunde, och kraschen hade tappat. Så att de var ju tvungna att köra in det till slut. Så då kunde vi sitta ganska lugna i klungan och bara bevaka. Och sen när det väl kom ihop sig så blev det lite körning i skogen, men jag hade alltid bra, kunde ha bra position liksom att följa med där det hände. Och sen när det väl sprack av och jag kände att det här är en grupp som kommer att hålla så... Ja, då fick jag ju gå med själv runt, då hade jag inga lagkompisar kvar. Och sen så attackerade Ida på sista varvet tror jag. Så vi vart en grupp på 4 som höll in till mål då. Jag var ganska orolig för spurten i och med att det uppförde inte min strong suit utan jämfört med de andra jag hade med mig. Men jag vet inte vad som hände faktiskt. Fick lite extra. Ja, det var helt fantastiskt. Ja. Kan du ta oss igenom sista backen här? Vad var tänket hos dig där? Tänket var håll mig kall. Jag är inte så bra på det i vanliga fall, men jag fokuserade på att hålla mig kall. Så jag låg på 3 juli. Julia låg och drog hos Ida på andra rullet, så hade jag Hanna bakom mig. Så sen när Julia började dra igång så kroknade hon lite och Ida tog över. Och sen gick jag bara på Idas hjul och mörsade över mållinjen. Men jag var väldigt orolig för att Hanna, jag hade ingen koll på var hon var. Så jag tänkte att hon skulle komma om, för hon är väldigt backstark. Men jag gav allt, försökte vara smart och inte dra igång för tidigt. För då hade jag kroknat, utan bara gick om på slutet. Så hur känns det här nu då? Ja, fantastiskt, det är obeskrivligt. Han svensk mästarinna, det är sjukt. Efter 5 sekunder? Efter 5 säsonger. Jag är inne på min 5:e säsong, jag har inte ens kört 5 år. Så att det är galet. Men det var... Jag menar, Emma kör inte längre, vilket ger ett mycket mer öppet lopp. Emilia är inte här. Sara har varit skadad. Så att det, på förhand liksom, var det mycket mer öppet än vad det har varit de tidigare åren. Så att alla hade en chans. Liksom, och det var väl det många kände. Så att det var spännande, men helt fantastiskt att kunna ta hem det. Helt fantastiskt. Ja, grattis. Tack!